The Jinx. Hallå, hallå! The Jinx och välkomna till Pixelmon! Oh yes, har ni sett min bling-bling? Jag har runt halsen, hörni. Den är ny. Den kom i 7.1.0, tror jag. Och det är en del av den här. Vi har ju glasögonen där. De där coola glasögonen. Boom! Hello! Sen har vi ju armbandet som jag har på armen där. Men det nya nu är ett halsband. Så att vi kan vara coola och så. Jag tyckte jag såg en Pokémon här nu som jag vill ha. Vad är det där? Det är en cocoon. Frågan var tusan den tog vägen. Den var här nyss i alla fall. Nyss var den här. Hörrni, idag så ska vi fånga det ultimata paret. Och vad är det för Pokémon då? Ja, det ska ni få se. Nu börjar det bli mörkt här, så att vi gör så. Så kan vi för tusan göra. Oh, hello på dig du. En liten, nej, det var en seaweedle. Okej, i alla fall, vi ska ut idag till, vad heter den? Vad heter den? Savannen heter den, va? Är du lila eller är du... Du är ju inte shiny i alla fall. Så, då ska vi se. Det vi ska göra idag. Jag tror inte vi har någon av dem faktiskt. Vi ska nämligen fånga... en Nidoran. Hane. Och en Nidoran kvinna. Tjej. Whatever. Sen ska vi evolva upp dem till Nidoking och Nidoqueen. Och sen ska vi göra slavsylt av dem, eller säga. Men vi ska sätta lite moves och sånt där, sådana grejer på dem. Så jag tror det kan bli riktigt kul. Vi ska se, Nido. Vi har ingen av dem. Så att det kommer bli ganska trevligt. Vad är det där? Det är som... bluppade där. Jag har det. En gammal dödssynd. Vad är det? Oh, det är dem. Ah, läckert. Gillar ni Pixelmon och vill se mer, glöm för guds skull att trycka en tumme upp då. Vilka är inloggade? Det är Nesso, jag, Wellsnut och Nebris. Frågan är om vi skulle behöva sova. Jag tror att vi ska vänta ut dagen i alla fall. Och den bör ju komma alldeles strax i alla fall. Pokémon som jag ville ha innan, det var den här Grudle. Grudle. Och jag tror jag har den innan. Men. Den kan alltid vara kul att ha till. Jo, jag har den. Men jag vet inte fasen om vi kan vi evolva upp Grudle. Så, han är nere i alla fall. Så att vi tar en Pokéboll, lägger in han i en Ultraboll. Jag tror att Ultrabollen är nog den bästa vi kan få här nu. Så. Där. Grottle broke free. Bag. Ultraboll. Kom igen då. Kom igen då! Nej men du! Varför gör du så för? Jag vill fånga dig. Ultraboll igen då. Det här blir skitbra. Kom igen. Vi fick en igen. Ja, underbart. Så, då ska vi se. Vi ska fylla på maten. Och vi har... Det finns ingen mat. Holy moly. Ja, 40 barkis är det. 40 köttbitar. Det får fasen duka. Vi ska till en liten sådan... inte mushroom bio. Vi ska ut till den här... det ska finnas en sån här. Någonstans. Inte änd. Den har vi. Inte shopping center. Roof Forest M Biome. Det är inte den heller. Savannah Plateau. Där har vi den, hörni. Det är till savannen vi ska. Och här ska vi då hitta våra Pokémon som vi ska ha. Där har vi en. Det är ju en evolve på den. Jag vill ha de små. Där har vi en. Vad är du för någon då? Nidoran. Nidoran.
run. Nidrive level 16, en hane. Så att den här ska vi ha. Boink. Så det är fight, false wipe. Och sen ska vi då evolva upp de här. Och jag tror att den... Är det... Vi tar premiärboll på den här. För jag vill ha premiärboll på både Nidoran och... eller Nidokingen och Nidokvinnen. Bra, där har vi den i alla fall. Nu ska vi bara hitta den andra också. Och det har vi också en hane. Det jag vill ha, det är ju en hona då ju. Och jag tror att honan är... Ska vi säga... Har jag inte ens en ekans? Oh, en syndaquill! Hello på dig, false wipe! Vi har ju redan syndaquillen. Det här är ju för fasen en start, tror jag, va? Jag för mig att det är det. Så att, den kan vi inte bara släppa sådär. Nidorennen och... evolvas upp till... Nidorino och Nidorina vid level 16 och fortsätter sen uppåt när den liksom kom i kontakt med en moonstone. Vi måste få ta, jag tror jag bara har en moonstone förresten, så att vi måste ju faktiskt se om vi kan köpa en då. Så då ska vi se, har vi någon? Det där är ju en hane. Rocken råla, du får dö. Nej men du, lägg ner nu. Sidetrack. Där, tack. Dropp. Det här, det är en hane. Ja. Den ska vara lite blåaktig. Det är också en hane. Run. Vi behöver... Oh, den där är så cool. Ja, men du, lägg ner nu. Frågan är om att vi ska hitta... om vi tar en som är här nere då. Upp! Finns det någon här runt, Tony? Upp! Hej, Daisy. Jag skulle behöva göra lite förverkerier, tror jag. Så att man kan liksom flyga iväg om man så skulle behöva göra det. En Clefairy, va? En Clefairy! Clefairy! Nido! Frågan om att vi har någon här nere. Nido! Var någonstans finns det mer sån här... Vi har ju en där Whippet bor ju. Visst har vi det? Jo, det har vi. Strax. Wow, då har vi en sådan Electrike eller vad de heter, va? Electrike. Vad är det där? Är det också en Electrike? Det är det. Det är det också, va? Det är väldigt mycket. Det är bara Electrikes här nere. Och där har vi Nidoran. En hane. Ran. Så. Och vi har en dodo. Den har redan claimat. En dodo. Kolla. Nej, då trio till och med. Här har vi en hane. Åh, oh, tjena. Vad är det nu då? Growlithe. Nej. Size strike. Drop. Drop. Vi behöver ha en kvinnlig Nidoran. Och frågan är bara vad tusan vi hittar den. Annars får vi ju på något sätt hitta något annat ställe vi kan leta efter dem. Men jag... Lyckitang. Frågan är, har vi Lyckitangen eller har vi aldrig lyckats fånga den? Vi har aldrig lyckats fånga den. Så att...
Det gör det. Scyther. Slå dig in på banan så där. Vad är det där? Är det en nidoran där? Där har vi den ju. Jag har hittat den. Vad tog jag nu? För pokéboll. Jag är ingen aning. Kom igen då. Yes, vi fick en Lickitung. Då ska vi se, han stack upp här. Hon stack upp här. Där. Där har vi den. Den är lite blåaktig, ser ni det? Nidoran. Bam! Så. Pokémon, Scyther. Det här, mina vänner. Det här kommer bli skitbra. Fight, false wipe. Mm-hmm. Så. Lite till. Level 3, så den här får vi levela upp mycket. Men, som ni vet, då går det ju fort att levela upp dem här. Så att vi behöver bara levela upp dem en gång. För att sen så kommer de ju bli Nidorino och Nidorino och Nidorina. Mm. Så faktiskt. Så heter de. Den här ska vi också ha en premiärboll. Så. Där. Nu fångar vi den här tycker jag. Sen drar vi hem. Kom igen då. Plink. Yes. Yes. Så. Jag ska bara upp här och se om vi har något här uppe som skulle kunna komma till användning. Vad är det? En Voltorb. Voltorben ger ju oss faktiskt rätt bra grejer till det här. Vi har ju så vi kan köpa en sån där. Då måste vi få upp den igen. Men den andra är ju helt perfekt. Så att den här ska vi också öppna sen. Då ska vi se, jag tror ta med tusan att vi är klara där. Så att vi drar upp på den här, så att, vad är solen? Är solen över? Här var det sol. Så. Aj. Det där var jätteonödigt. Fruktansvärt onödigt. Men. Holy moly, kolla in den här. Kolla in den här nu hörni. Åh, det är ascool. Kolla. Så. Ja, det är ascool. Kolla. Bam. Kan jag få en bra pose på det då? Jag vill ha en bra pose. Där. Kan du vända på det? Alltså kolla, vi ska fighta den här också, den här lilla bossen. Again. Där har vi han. Yes. Okej, okay. Ska vi dra ner han. Den uncommon såk. Bam. Så. Side strike. Där, han är nere för. Nej. Men där är han nere i alla fall. Då ska vi se vad vi får för någonting. Vi får en experience share och en sådan drop den. Så, bra. Nu ska vi ta oss till. Smack. Så det. Och sen ska vi då hoppa upp. Och sen ska vi dra ner. Jag tror att det skulle kunna. Det är trippla sådana. Fyra. Vi har en där. Vi har en där. Vi har en där. Och vi har en där. Och det laggar inte ens. De har verkligen lyckats fixa det i den här versionen. Okej. Då ska vi se. Vi behöver ha. Jag behöver lägga in lite Pokémon här. Vi lägger in Buffalanten. Och den får lägga in det. Okej. Så. Där har vi Nidoran. Nidoran. Så där har vi den och den. De här ska vi då evolva upp. Smack. Till level 16. För att då blir de Nidorina och Nidorino. Väl. Jag tror det är något sånt.
Så att vi kastar in, jag tror vi kastar in Nidoran först. Så. Inte den. Pokémon Dragon Knight. Så, och sen med ett slag nu ska vi evolva upp de här båda två. Outrage, bam! Den är klar. De har fått sina grejer där vi den bör komma upp i 16. Nästan ända upp i 30, tror jag. Level 30, och den här fortsätter ju också upp till level 30 någonstans. Där Nidoran 34, 35, 30. Ser den bara levla upp? Man, ett slag gjorde jag. Okej. Okay. Då ska vi se. Nidoran vill jag ha, jag vill inte ha Poison Sting, utan jag vill ha Poison Jab och Earth Power på båda två. Så att vi tar bort den. Fury Swipe tar vi bort. Bite. Bite kan vara rätt bra som på Nidoqueenen. Och det här är ju tjejen. Så den här ska vi då lägga in. För den här kan vara rätt bra till om vi har Bite och Earth Power som en offensiv. Så vet vi byter ut den där. Helping Hand. Bort. Nidoran. Toxic Spike. Nej. Fury Attack, nej. Horn Attack, nej. Helping Hand, nej. Flatter, nej. Toxic Spike, Flatter. Crunch. Crunch är rätt bra, men inte just nu vill jag inte ha den. Så där, Poison Jab. Där kom den. Den vill jag ha på både Nidoran och Nido... eller Nidoqueenen och Nidokingen. Så, bam. Där har vi den. Outrage igen. För jag tror att vi ska försöka evolva upp den lite till så att vi får lite mer moveset kanske. Så där kan vi få lite mer moves nu. Jag vet inte. Här, Captivate. Vill vi ha den? Nej. Poison Fang? Nej. Captivate? Nej. Horn Drill? Nej. Okej. Okay. Nidoran evolvas till en Nidorina. Även den andra kommer ju då evolvas till en Nidorino. Precis. Där har vi den. Den lille. De är rätt små, men jag skulle vilja haft stora såna här. Stick inte iväg nu. Var det blyg? Var fasen inte blyg här nu, hörni. Nidorino. Så. Så att om vi kallar in den och den. Så. Så ska vi titta här då. Då har vi en Nidorina. Den är... den har Rivalry. Vilket är ett primär ability. Hidden ability är Hustle på de här. Moves. Stats. Runt. Impish. Och den här är ju Quiet. Runt. Så de är lika stora. Och den har Poison Point. Så det är Poison Point och Rivalry som är de primära. Så, då ska vi se. Vad är det vi ska göra nu då? Jo, vi ska heala upp oss. Vi ska se om vi kan få ihop din Moonstone. Jag vet att vi har... om vi tar den här. Med All Mina Treasures. Så har vi en Moonstone där. Sen... tror jag tar mig tusan att vi har med. Men om jag inte missminner mig så tror jag att vi kan köpa det där borta. Okej, okay, move relearnen. Nidorina så har vi ju Nidorinan hade vi, har vi väl redan där på, va? Moves. Vi har, nej. Det är Nidoqueen, alltså, då måste vi ha Earth Power och Poison Jab. Och kan vi få Poison Sting, Double Kick, Crunch, Flatter, Earth... nej. Kan vi få det på den här då? Boom. Så då ska vi se. Poison Jab. PQ är så här. Här ska vi se. På inte där. Kan vi få Earth Power då? Earth Power. Det är 6 järn och en diamant. Så Earth Power vill vi ha båda två.
Så att vi plockar fram din här lille kravaten igen. En sådan. Vi tar två. Så gör vi. Så då gör vi så. Sen tar vi power där. Måste jag ha pengarna här? Så. Där. Det här känns ju konstigt annat. Earth power. Can't learn. Ground. Jag kanske inte kan använda dem då. Can't learn. Okej. Okay. Okej. Okay. Eller så måste jag heala upp mig igen. Eller inte heala upp mig. Jag måste bli stor. Så att vi ser om vi kan få en moonstone till. Jag tror att vi ska kunna köpa en moonstone. Men frågan är om jag har pengar till den. Men jag har en liten idé till det i så fall. Smack där. Sandstone, Bandon, Atlanta, Waterstone. Vi har ingen moonstone. Frågan är då. Mhm. Om vi kan göra så här. Sådär. Jag tror nämligen att Moonstone. Frågan är. Det är den där. Den vill jag ha. För då kan vi sälja den. Är det något mer vi skulle kunna sälja? Har vi något här? Waterstone. Kan vi sälja det? Där har vi grejer vi kan sälja. Oj, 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 oj. Så, vi lägger tillbaka dem då. Det. Så måste vi ha en moonstone till. Så, sälj. Den, sälj. Ska vi sälja den med? Rare candy, en, yes. Är något mer? Den, 945 får vi för den. Moonstone, 1085. Men, du har ju ingen moonstone här. Så att, ja, jag får väl försöka fixa en moonstone då istället på något sätt. Hörrni, jag har lagt en moonstone i fel låda. Det här var min låda för Tools and Armor. Men, vi har två stycken nu i alla fall. Så då ska vi se. Vi har Nido och Rinnan. Det. Den här ska ju då få sig en liten upgrade. Bam! Där! Nido och Rinnan evolvas ju nu till till en Nido Queen. Titta! Då har vi Nido Queenen. Ja, oh, yeah. Sen. Så ska vi då. Nido Queen. Perfekt. Och sen ska vi då ta. Den också. Sen var liten den här. Jämfört med den där. Och bam. Nu ska vi se hur stor den här blir. Från den lille. Med en liten moonstone. Till den slutgiltiga versionen. Sen vill jag ju då ha jag vill ju ha poison jab i alla fall. Frågan är om vi kan få earth power of earthquake. Men de sånt snyggt par de här två. I alla fall. Så då ska vi se. Vi behöver ha poison. Vad fasen har vi poison? Jag tror vi har poison här borta. Dark, Dragon, Electric, Fairy är det inte. Fighting är det inte, utan det är inte Flying, Ghost, Grass, Ground. Det är inte Ground, utan det är Rock ju. Där har vi Ice, här har vi Ground Normal. Men det är inte de heller.
Det är normal. Här, Poison i alla fall. Så det bör ju... Nej, vi har inte den där heller. Mm. Psychic Rock då. Det har vi ju... Vi gör så här att... Hallå? Sådär. Vi drar bort hitbot igen. Och se om vi nu kan få Poison Jab och Earth Power och Earthquake. Jag tror inte vi kan. Jag tror inte vi kan få dem. Det är bara jag som... summer. Jo, men vi har ju... Det är både Pison. Det är både Pison och den här. Så nu ska vi se. Move, relearnen. Nidoqueen. Earth Power. Growl. Yes. Nidoqueen. Den går inte med. Men vad har vi på Nidoqueen då? Där har vi också Earth Power. Så att vi tar bort peck. Så. Megon peck, poison sting, chipper trash. Okej. Nu ska vi se här då. Oj. Vilken är det vi behöver ha på de här nu då? Earth Power. Har vi det förresten? Var det den vi satte dit nu? Earth Power var det vi satte dit. Så vi skulle egentligen ha Earthquake på den här. Earthquake. Men det kanske är så att om vi kollar Wiki Nidoqueen moves. Så får vi Earth Power level 43, superpower där, poison through level up. Ja, men hörni, jag tycker vi kom rätt långt ändå med de vi har. Så att vi drar Sonika hem faktiskt. Hörrni, det här var ett fantastiskt kul avsnitt att spela in. Vi fick de Pokémon vi vill ha. Nidoqueen och Nidoking. Vi fick några moves i alla fall. Men jag ska levela upp dem till level 100. Jag ska sätta movesen på dem och sånt där. Men det gör jag off-camera. Ni vet hur man gör allt det där. Hoppas ni gillar detta. Glöm inte att trycka en tumme upp. Glöm inte att kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra! Hejdå!